Hej, Misty. Hej, Furhat. Jag är så glad att du äntligen är här. Jag är så glad att vara här. Svenska Furhat Robotics förvärvar nu den amerikanska konkurrenten Misty Robotics. Misty Robotics är en spin-off av mjuk och hårdvarubolaget Sfero som tillverkar robotar för hem och kontor. De självladdande Misty-robotarna väger 2,7 kilo och finns i tre olika modeller med olika avancerad teknik. där Den billigaste basversionen kostar drygt 20 000 kronor. Enligt bolaget tillåter de API-integration och är relativt enkla att programmera. Även robotens personlighet går att ställa in. Roboten kan känna igen ansikten, prata, kommunicera och skapa 3D-kartor över ytor där den rör sig. De kan även ta digitala betalningar, mäta kroppstemperatur och används som utbildningsverktyg, framförallt riktat mot barn och elever med särskilda behov. Riskkapitalbolaget Venrock och Founder Group har investerat drygt 200 miljoner kronor i Misty Robotics. Enligt Furhat Robotics ska teknik från de olika företagen integreras medan Misty Robotics behåller sin marknadsposition. Svenska Furhat Robotics grundades i Stockholm 2014 och har sedan dess utvecklat partnerskap i nio länder i USA, Asien och Europa. Ett av deras mest uppmärksammade samarbeten är med rekryteringsbolaget TNG. Tillsammans har de lanserat roboten Tengai som ska möjliggöra fördomsfria anställningsprocesser. Det vill säga att sökande behandlas lika oavsett kön, ålder och ursprung. Den sociala AI-roboten kan konversera och ställa frågor på 35 olika språk och med hundratals olika röster.